Ja, vi er her fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det är såna jäkla krafter. Är det safe? Ja. De vet vad de gör. Pappa! Ja, det är ingen fara. Så den där är kontrollerad. Harry, det är lugnt. Kom igen. It was controlled and then they He got so scared that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Du kan inte bara mumla. Jag är rädd att vi ska skilja er! Kom seg ut av labyrinten slik at du kunne komme tilbake og grave dem opp. 1, 2, 3. Du gråter jo ikke på riktig.